i åtta och vi frågade dem så här, vi åt pannkakor till lunch idag. Nu blev vi väldigt flyttade på, jag flyttade med ända hit. Och så är jag så här, vi bjöd på pannkakor, vi bjöd på pannkakor idag, så vi frågade, vad skulle ni ha lagt på er pannkaka? Och ni fick välja helt fritt, och då sa de att de skulle ha grädde, jordgubbar och kiwi på sin pannkaka. Så det är väldigt gott. Så vi ger en stor applåd till Josefine och Alice! What to do?